vad är grejen med svenska kungars nummer? Sveriges nuvarande kung heter ju Karl den 16 Gustav, men betyder det att han är den 16 kungen i Sverige som heter Karl? Nej, så enkelt är det såklart inte. Sverige har varit en monarki i cirka 1000 år. Landet har haft en lång rad regenter, nästan bara kungar, 3 regerande drottningar i undantaget, men alla har inte haft nummer. Den första kungen som tog sitt nummer på riktigt var Gustav Vasas äldste son Erik. För en grej som Gustav Vasa genomförde under sin tid som regent var att kronan skulle gå i arv inom familjen. Detta betyder att när Gustav Vasa dog 1560 så var hans äldste son Erik som ärvde tronen. Erik hade då ingen längre tradition bakåt att luta sig mot. Hans far hade faktiskt gripit makten i Sverige från danskarna. När han hamnade på tronen använde han sig av Johannes Magnus, den katolska ärkebiskopen, som gick i exil under reformationen. Johannes Magnus stora verk var Historia om alla göternas och svenas konungar som gavs ut 1554. Boken är en hittepåhistoria som försöker leda bevis att Noa, ni vet han med arkens sonson Magog, blir Sveriges första kung 88 år efter syndafloden. Sammanlagt radar han upp inte mindre än 142 regenter före Gustav Vasa, däribland 13 olika Erik, de flesta påhittade. Men dessa 13 Erik var det som gjorde att Erik tog sig nummer 14. På samma sätt gjorde hans yngre bröder Johan och Karl när de grep makten 1568 respektive 1599. Johan blev Johan den tredje och Karl den nionde. Karl den niondes son som hette Gustav som sin farfar tog sig därför nummer 2, Gustav den andra Adolf. Vår nuvarande kung Karl har nummer 16, inte för att han är den 16:e Karl utan för att Erik den 14:s bror Karl den nionde följde sedan som uppkommit och tog sig nummer 9. Sen hans död 1611 har det suttit 6 olika Karl på tronen, Karl den tionde, Karl den elfte, Karl den tolfte, Karl den trettonde, Karl den fjortonde Johan och Karl den femtonde.